Där och tillbaka. Det är en bra idé. Kan du köra det här? Ja, men liksom där, kappa den. Precis. Sen om du kan. Då handlar det inte om att stoppa den. Det är det jag ger. Så om du kör på mig. Så vill jag ta den. Precis. Så att det inte blir att du hinner komma in och jag tar den på tillbaka vägen. Där jag vill ta den där. Fram så fort som möjligt. Där. Och vad är huvudsyftet med övningen? Huvudsyftet är non-telegraphic. Ja. Det är inte att jag ska vara snabb här. Men jag ska träna. Jag som kappar ska träna på och se när slaget kommer. Antingen att titta här eller titta i ögonen och försöka avläsa. Hans enda uppgift som slår är att slå så otelegraferat som möjligt. Ja. Och för helst att försöka in och tillbaks. Så att det blir en nu för långsamt. Ja, det bör se det med. Helst den. Så det är liksom in där gången. Så jag är här, jag kollar avståndet. In. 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 In.